Polisen söker efter en försvunnen 10-årig flicka i Sundsvall. Flickan ska ha försvunnit vid 9-tiden i morse från sin skola. Med oss nu har vi Maria Linné från polisen. Vad mer kan du berätta om hur den här flickan försvann? Ja, mycket har du ju sagt redan. Det var personal på skolan som hörde av sig och sa att hon hade lämnat skolan där vid 9-tiden på morgonen. Och nu söker vi henne och är väldigt angelägna om att få tips och iakttagelser från allmänheten. Mm. Och vet ni varför hon lämnade skolan? Nej, det finns ingen uppgift om varför hon har gjort det. Misstänker ni brott? I nuläget gör vi inte det, nej. Okej, så att ni tror att flickan är försvunnen. Hon försvann då från sin skola i Granloholm i Sundsvall. Ja. Kan du berätta lite mer om det? Vad tänker du då specifikt? Ja, vad är det för område? Det vet jag faktiskt inte. Jag sitter i Umeå själv och har inte lokalkännedomen, så det kan jag inte svara på. Mm. Men vi har ju resurser som är ute och söker efter henne. Men det är ett bebyggt område så att säga? Det är det. Det, är det finns det. Bebyggelse, ja. Runt omkring? Det gör det, ja. Hur jobbar ni med att försöka hitta henne? Vad för slags resurser tillägnar ni det här? Ja, vi brukar inte gå in exakt på vad vi har för resurser, men vi har flera resurser på plats. Tanken är också att vi ska kunna använda en helikopter som är på väg till platsen, och sen ska vi också ha drönare som ska vara med i sökarbetet. Mm. Det låter som en förhållandevis stor insats. Ja, jag vill inte kommentera om den är stor eller inte, men vi är angelägna om att få tag på den här flickan och hitta henne. Ja. Vi tittar just nu på den notis som ni har lagt ut på er hemsida, och den innehåller ju ett signalement på flickan. Kan du beskriva den flicka som ni nu då söker, eftersöker och hoppas få tag på? Ja, men precis. Det rör sig alltså om en 10-årig flicka. Hon har mörkt, lockigt, axellångt hår med ljusa slingor. Hon bär en vinröd jacka, har svarta byxor och bär också glasögon. Mm. Vet ni hur långt hon har kommit eller kan ha kommit? Tror ni att hon färdas på fot, eller kan hon på något sätt, kanske till exempel tagit bussen eller liknande? Ja, det är omöjligt att svara på, det kan jag inte göra. Men vi kollar ju av, förutom att vi är ute och söker efter henne rent fysiskt, så jobbar vi också med informationsinhämtning. Och där hör ju bland annat att höra av sig till bussar och så, och se om de har sett henne helt enkelt. Mm. Får ni någon hjälp från allmänheten i detta nu? Får ni tips? Jag kan inte se det i realtid, men det är såklart det vi hoppas på, att allmänheten ska höra av sig. Har de sett ett barn, en flicka som påminner om det här signalementet, eller har andra tips som kan göra att vi hittar henne, så ska man ringa polisen på 114 14 och lämna det. Och det brådskar, kan man ju tänka sig. En 10-årig flicka som inte är där hon ska. Folk blir oroliga, och föräldrar till exempel, kan man ju tänka sig. Ja, men visst, så är det. Vi är angelägna om att hitta henne och arbetar för det. Jag förstår. Maria Linné, presstalesperson vid polisen, du ska ha tack för att du har varit med oss då angående den här försvunna 10-åriga flickan. Vi kan väl göra som så att vi tar ännu en titt på den notis som polisen har lagt på sin hemsida. Man söker alltså efter en 10-årig flicka som försvann från sin skola i Granloholm. Granloholm i Sundsvall. Hon försvann alltså vid 9-tiden nu under morgonen. Signalementet ser ni där. Mörkt, lockigt, axellångt hår med ljusa slingor, vinröd jacka, svarta byxor och glasögon. Och polisen vädjar alltså om allmänhetens hjälp för att lokalisera och hitta den här flickan. Just nu så misstänker man alltså inte brott, men polisen vill inte säga varför flickan har gett sig av från sin skola då i Granloholm i Sundsvall.